Österrikläger, hint drogs. Vi är i Vallarummet, träffar Olle Hörnfeldt. Vi träffar Vreby. Vi träffar mannen, biffen, legenden, Theodore Wickman. And we have Philip Mayfi. Och vi har Kalle Borstein. Sen har vi Borstein, senior, Micke. Hallå där borta, Patrik Dahlin. Bufflan är här då. Lillbufflan. Och så, mitt i naturen, Fredrik Israelsson där bakom knuten. Har du fel sorts skidor i händerna? Det går inte. Och den här killen slipar själv, han, på egen hand. Har du inte fått någon skada på tömmen då? Se, nej, men på skidorna. Få se, har du fått en tömskada? Emil Lindström är också här. Nej, jag har ingen tömskada. Har du inte fått det? Nej. Vilken tur då. Ja, vi återkommer. Har du hälsat någonting? Nej. Nej, bra. Valla på bara. Hej då. Hej då.